okay, det sista som jag ska gå igenom handlar om eh, uh, Okay. Vi har gått igenom avrundning innan. Så om jag skulle skriva en tal här, tal här, Okay. Och så säger jag här att vi ska avrunda den i eh, tusental. Och sen hundratal. <laughs> Tiotal. Det beror på, om man kan så är det inte svårt. Om man inte kan, eh, då är det svårt. Tiondelstal. Och sen vi har också hundradelstal. Eh, okay. Vi börjar med tusental. Avrunda den i tusental, säger jag. Okay. Precis, hur man ska göra så tittar man så här. Man tittar på, man gör så här, jag tittar på den och sen på den. Om den här är 5, mindre än 5 menade jag, så blir det bara 2000. Om det är mer än 5, det blir det 3000. Okay? Så Den här är 2000. Oj oj oj, kan du stänga din uh, mikrofon är du Okej, nästa hundratal. En gång till. Ja, ah, det är 500, men vad har hänt med 2000? Det måste vara 2500, varför det? Därför vi måste titta på fyra och fem. Okej, okay. inte bara på vi måste ta in också 2000. Det kan inte vara 500. Okay? Det måste vara hela tiden nära 2000. Okej. Okay? Precis. Ja, det nästa är 2000. Nej, nu är det fel. Vi ska titta på 5 och 6 nu. Vi ska inte titta på fyra Vi ska titta på fem och sex 2400 460 Jättebra okay. Nu ska vi titta på tiondelstal så vi ska titta på 6 och 2 Så det är 2456 Nej, ental. Jag har glömt en tal. Jag måste sätta in en tal någonstans. Jag måste sätta bort... Vänta lite. Ja, vi ska titta på den. Jag måste bara skriva lite här. Innan vi... innan Jag glömde en tal där. Okay. Varför är det, är det, kan någon uh, berätta den här, varför är det 2460? Är det Arabist talande som frågar det? Okay. Oke. Ayo masa berita darna. Ya te bro verklaring. Oke. Okay. Eh yang turni arsak pat. eh six. Oke. Okay. Vi går tillbaka i tusental. I tusental vi tittade på två och fyra. Eller hur? Det är därför att 4 och 5 Det är därför att det blev 500 Därför att det här är 5 okay? I tiotal vi tittade på 5 och 6 okay? Därför att den här är 6 mer än 5 vi, vi måste addera 1 i femman så Det är därför det blev 60 Tänk på så här Är det närmare 50 eller närmare 60 också man kan tänka på, så, på det sättet också. Okay. Eh, och sen en tal nu då, vi ska titta på sex och två. En gång till, säg hela talet. What's your name? Engong till. Go to Zen. Hmm? Where for Sexton? Where is front comer Sexton? Gangsin? Yete bro. 26. Therefore, at the heart at four, so you're wing and thing. Okej okay. Hamzen ah. okay. var yes. Nu ska vi titta på tiondelstal så vi måste titta på tvåan och femman. Säg hela talet 2400 56 Kama bara. Okay. Varför? Därför att vi måste ha tiondelstal. Om ni skriver 30, det är redan hundradelstal. Fattar ni? Om det är en decimal, det är, är tiondelstal. Om det är två decimaler, det är hundradelstal. Så om jag skriver 0,30, det betyder att jag har 30 hundradel. Men jag vill ha tio tal. Okej, nästa. Jag måste titta på 5 och 6. Mm. 56, Ja, vi ska titta på 5 och 6. 2 och 6. Ja. Mm. Hundradelstal. Nej, 6 bara, inte 60. Ja, därför att om ni skriver 60, 0,3 och sen 6 är 2. Och sen 60, det är ju tusendels redan. Ja, så det är därför att ni måste skriva bara 6. Okej? Okay? Ja, vi tar ett, ett exempel till. Okej. Okay. Nu ska vi göra exakt samma som vi är, men Vi ska skriva här nu. Tiotusental. Ja. Okej. 70 000 jättebra. Jättebra. Inte 74 tusen. Ja. Mm. Nu ska vi titta. Därför att vi ska titta på sju och fyra, eller hur? Mm. Nu är det tusental. Mm. Det måste vara nära 70. Ja, 7000. 45 000, jättebra. Därför att vi måste titta på fyra och fem. Ja, okej. Okay. Och sen, hundratal. Nej, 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 nej. Vi har sju, fyra. Vi ska titta på fem och sex. 600. 600. Okay, därför är det hundratal vi pratar om nu. Okay. Nej, det är det tiotal, vi ska titta på 6 och 8. En gång till. Säg hela talet. Nej, 74 000. 500. Nej, är det tiotal? Okej, okay, 70. Jättebra, förlåt. Okay. Nu är det ental. 74 000.

68 Bara nio, ja, jättebra. Nu ska vi titta på fyra och sju. native fm internet fm native fm okay <laughs> yo do oh precise ya secret at eran lerare are dan har mga ngarman kan benar